Hallå gott folk och välkomna till en ny video. Idag ska vi köpa 20 cheeseburgare på Donken. Och ni undrar säkert varför vi ska det. Och det var så här, en grabb som donerade väldigt mycket pengar till mig under en livestream jag hade på Twitch för typ 2 veckor sedan. Okej, vi kollar. Vi har 200 timmar, 250 timmar nu. Och så nej, av Erik och så. Du har donat 1000 spänn och jag, hur länge har jag varit live? Fuck. En kvart, 20 minuter. Han frågade varför inte han var på top donator under streamen. Och jag hade glömt att lägga till han där. Så jag sa så här, bara, men vi kör en deal. Glömmer jag lägga till ditt namn till nästa stream, ska jag käka 20 cheeseburgare. Och jag glömde lägga till namnet eftersom jag somnade direkt efter streamen. Så jag måste ju hålla det jag lovar. Så nu ska vi då köpa 20 cheeseburgare. Och vi ska försöka trycka i med allting. Glöm inte att ta upp den här videon. Hashtagga till mig. Nej, inte, hashtag ingenting. Men prenumerera på kanalen så kör vi igång. Okej, nu ska vi beställa 20 cheese. Vi åker. Vi kör driven. Det var, var snackar man ens? Var det vart det där? Okej. Här. Hej, välkommen till Tja, jag vill ha 20 cheeseburgare. Ja, det är bra så. Vatten som det var vatten. Så det är 200 kronor på lika. Yes. Ej, hon frågar inte eller någonting. Oj, helvete. Jag gick rakt på saker. Tja, 20 kris. Tja. Det var ju såhär, hon bara 20 eller 2 liksom. Typ, oh, såhär, så har du fel. Men, såg du hur mycket det skulle kosta först? Vad fan var det? Jag vet inte fan vad det var. Det är såhär, sen blir det 2 för 20. Chilla med lampan också. Yes. Tack. Vad the fuck är det här? 460? Oh, jag blev fett rädd först. Jag bara det här, det kan inte kosta så mycket. Det är väl så här, ja, det är så här 2 för 20 sen. Ja, 10 stycken 2 för 20 är det. Nej, det är ja. Över 10. Alltså det är väl 10 stycken. Du har köpt 10 stycken så här Donken deal 2 för 20. Så. Ser man något nu eller? Ingen aning. Vart är mina 20 cheeseburgare? Men vi kommer ju få vänta i 1000 år alltså. Ja, men då får jag Eller det är det som står till vänster där, eller? Vadå? Ja, det är nog. För det står ju en massa påsar där till vänster. Jag gillar dem bara. Var det 20 cheese? Du ska sagt bara. Nej, det var 2. Hej. 20 cheese. Yes. Tackar. Tack. Där har vi dem. Jävlar, vad den här var ju lagom. Den är helt jävla fullproppad. Den var, ja. Den här väger så fucking mycket. Nu är vi hemma hos, inte mig. Alltid då. Och här har vi Donken. Alltså vi fick en ganska, eller det här är typ den största påsen tror jag. Jag har ingen aning. Men den är helt fullproppad, alltså. Ja. Eller ja, det är 2 påsar i såg jag nu. Och den väger så jävla mycket, men skitsamma. Det ska bli fett nice. Bra grejer. Welcome home to my house. Crib. Tour with Alpstig. All right, här har vi alla 20 cheese. Det är 2 påsar här i, så. Här har vi en. Ska vi bara lasta ut allting eller? Ja, kör på, var upp snabbt. Här har vi räknas att det är rätt. 4, 8, 9, 10. Okej, här är det rätt. Alla ligger upp och får ner. Okej, 10 cheese. Alltså, det är helt fyrkantiga. 11, 12, 13, 14, 15, 16, fortfarande fyrkantiga. 18. Har du hoppat 17? Vänta, hoppa över något? Ja, jag tror det, för det är, annars är det 21 i så fall. Kolla på den här! Alltså, jävla stackar! Okej, vänta. 18, 19, 20! Vi har 20 cheese på det här! Okej, okay, nice! Nej, matten där alltså. Ja. Vadå? Var det inte ja. Okej. Vi ska trycka i oss 20 cheese på det. Och jag vill bara säga förlåt Erik för att jag inte lade till det som top donator. Nu kommer jag aldrig mer glömma att lägga till någon som top donator, för jag vill inte liksom åka på en sån här challenge igen. Erik, det är för dig, my man. Vi challengen, 20 cheeseburgare, klarar det här. Alltså jag kommer aldrig göra det, men vi... Va? Ska bara sätta oss där istället. Kom. Ja, det är mycket bättre. Det är klint alltså. Okej, okay. Den var kall. Är kall? Mm. Vi kan inte börja käka nu, sätta oss där nu. Någon. Men vi kan gå mitt i dem sen, alltså nu får du fan... Ja. Första cheeseburgaren, det går rätt bra. Jag har bara sett, idag har jag ätit 5 ägg till frukost och 3 mackor. Och det var vi typ klockan 11 någon gång. Nu är klockan 19.38. Så 20 i 8 är alltså typ.
Jag har inte käkat någon lunch eller någonting. Och jag har gymmat idag, jag gymmade precis för en timme sen. Så ja, måste jag ta glas vatten till, jag kan inte... Men här, vänta, chillas. Vi måste mikra lite, de var lite kalla. Alltså jag käkar en cheese och det känns ingenting. Ja, jag är inte klar här alltså. Jag sitter hela dagen, jag kommer aldrig klara det, jag kommer aldrig klara det. Jag är taggad, jag kommer bort. Okej, det är 19 stycken kvar samman. Okej. Två cheese nere. Vilket jävla glas, kolla. Jag vet, det är fett stort. Tredje cheese på den. Äter du med gurka i? Ja. För fan vad äckligt. Man ska äta hela cheesebön, det är fusk om man inte tar gurkan. Eller ska man käka snabbt eller långsamt? Snabbt. Nej, men då blir man väl mättare? Nej. Alltså, är det lättare om det är snabbt? Tror man märker inte magen att du blir mättare bara? På riktigt? Ja, det tror jag. Femte cheeseburgaren. Du har gjort en fjärdedel. Ja. Och hur mycket carbs är det med sån här? Ja, vi ska söka upp hur mycket kalorier det är. 303. Så då har jag alltså käkat... Får jag spy? Ja. Får jag det? Du spyr som fan. Hämta en hink. Så jag har spytt några gånger. Åh, schysst. Cheeseburgare, tack. Fresh. Fem cheeseburgare i min kagge ATM. Här har vi ifall att Samuel typ vill spy. För det uppskattar vi inte på golvet. Okej, hur mår du? Sjätte, jag mår fan bra, alltså helt seriöst. Det här är fan inte så jävla jobbigt. Jag känner att det är bara... kalla. Det är ju en varma. Ja. Käka dem då. Nej, men den här, jag hade en varm kvar om innan. Eller vänta, hur många har jag käkat? Jag vet inte. Du har käkat, där är sjätte då. Ja. Här är min sjätte cheeseburgare. Jag har käkat en fjärdedel, så det går fan bra. ...6060 kalorier om man äter alla 20 på en gång. Vad är det? Ja, där. Jag kollar där uppe. Ja, det vet fan vad det är här. Ja. GG. 6060 kalorier, alltså det är fan mer än halva 10k calorie. Fan vad lätt alltså. Okej, jag har käkat 6 stycken av cheeseburger nu. Men ändå snabbt, ganska snabbt. Alltså, ja. Ja. Det går fan bra. Hur många kalorier har jag fått i mig nu? Det är fan en... Hur många har jag käkat? 6. 2000 kanske? Alltså, många, vänta, har du börjat käkat? 6 stycken. Jag tror inte. Okej. Det börjar kännas lite nu alltså. Gör det? Ja. This is our identity. Okej, jag äter 7 cheeseburger nu. Nu blir det en 8:e. Let's go. Alltså jag kan inte kolla när någon käkar mat när jag själv sitter och äter. Okej. Fy fan alltså, jag har aldrig käkat så många cheeseburgare. Du kommer inte vara sugen på cheese efter det här på tal. Okej, 8 cheeseburgare har jag käkat nu. Och jävlar alltså. Det känns rejält om man ska vara ärlig. Dock jag tror vattnet trycker på lite. Vad är det? Alltså jag har druckit så här mycket vatten till. Det är klart som fan, jag känner att det är vattnet i magen. Och vänta. Men dricker inte så mycket vatten. Jag har en spyhink här. Ifall det skulle gå lite snett. Alltså det kommer aldrig gå där. Efter första kisen du bara, åh vad lätt det här kommer, ja. Jag kommer ta det så jävla lätt. Lätt för er säger jag. Ja. Men du sa det. Ja, okej. Okay. Det är min 9:e. Alltså hur lång tid får jag på mig? Alltså vad är reglerna? Jag bara kör. Jag vet inte fan vad... Ja, det är en bra fråga alltså. There was
9 kilo, eller vänta. Räkna då hur många du har. Du har 11 kvar. 6, är det? Du har käkat 9 stycken. Ja, en sak är säkert att jag inte kommer klara det här. Eller? Vad är det? Fan, vad äckligt är det? Nej, men jag kommer inte äta dem ändå. Nu ska jag... Mikra sa vi, inte något annat. Okej, nu kör jag bara. Jag vill bara få ner det här fort som fan. Okej. Inte snart. I med alla cheese med munnen bara. Alltså Samuel, inte för att vara dum, men du ser rätt liten ut. Visst, hur många minuter är kvar på den där? Tänk att det ligger 10 såna här då. Bara i min mage lite så här. Jag har käkat 10 cheeseburgare nu, så jag har hälften kvar. Som du ska spy. Alltså, vad fan ska jag göra med det här? Det här berget och sopor. Men lägg ner och filma det. Alltså, det här berget och sopor ska någonstans. Hur känns det? Det går bra. Ja, jag mår alltså... Ja, är vi taggade Mello här med... Ja, vilka är med på Mello idag, Sovel? The Foe, eller vad Foro, eller vad heter det? Foe and Owl, eller vad fan heter nu? Jag har ingen aning. De har bytt namn typ. Alltså fy fan, min mage är ont. Alltså, det är inte så många kvar egentligen. Nu känns det som 10k calorie challenge. Och det är inte så många kvar, det är fucking 10 cheeseburgare. Ja, det är halvvägs bara. Ändå sjukt är jag klämt 10 stycken. Ja, det är ganska sick. Jag tror inte du har gjort det till det. Nej. Det är bara, det är rätt många som har gjort det. Ja, hur mycket protein jag har fått i mig? Okej, vi ska trycka oss den 11:e hamburgaren nu. Alltså man blir typ seg av det här. Trött. Okej, jag måste ha någon mål, för 20 kommer aldrig klara. Vad ska vi sätta för mål? Jo, 20 sa du ska spy. Ja, det är några cheeseburgare här också, det finns några. Åh shit. Jaha, och det är liksom en gimbal i. Och så skyddar det där från allting. 165 gram protein. Har jag fått i mig det nu? Jävlar. Det tar bara stopp, det tar stopp. Men som en ät. En spy. Och till och med ät sen. Ja. Vi ska köpa blenderare på vägen. Åh fy fan. Och stopp. Alltså jag mår skitdåligt. Okej, 11 stycken, det är ändå bra. Ger upp eller? Jag skulle kunna klämma en till, men det är... Alltså, då måste jag vänta lite, och där går fan gränsen. Kan inte jag försöka resten, sitta där och käka upp resten? Okej, skulle du kunna klämma 9 stycken? Ja. Det kan inte. Ska se hur många klarar då. Kläm i den. Men det går inte till det. Ja. Spyr och sådär. Jag vet inte göra det heller. Bild av Hösby. Har du sett han? Han spyrar dricka, i alla fall det värsta jag sett alltså. Jag har aldrig så mycket alltså. Det är nog jävla. Jag har inte så mycket alltså. Som han kom, det är värre sedan. Båsen, jag vet inte, kom nu! Båsen var flå! Så jävla. Alltså som du ska göra som den här grabben. kolla. Till Vilda Väsby. Kolla här. Kolla här, vilka jävla tryck han har. Fy fan. Jo, jag måste kolla. Filma mycket där. Vad händer? Vilda Väsby. Han har gjort det där förr. Jag har aldrig smitt såhär mycket i mitt liv. Det här är mycket. Fy fan. Åh, ni kan inte visa när jag håller på att spy själv, vänta, killa. Slappa de här ner. Åh, hur fan, jag kommer spy då. Vänta, jag måste ha hinken. Ta den där då. Du kollar grejen, spyr du Samuel, då kommer du bara kunna äta mer. Så det är ju värt. Jag har 11 cheeseburgare i min mage nu. Och vi ska göra lite klappa de här ner. Fan bra. Nej, fy fan.
Vänta nu, jag gör det ont. Kör lite såhär burpees, alltså upp och ner. Alltså kolla, du ska ner såna. Ja, armhävning. Nej, nej vänta, nu gör det ont. Det bara bubblar lite i magen nu. Nu snurrar du inte igen. Alltså jag måste ju spy för att det ska försvinna där. Jag kommer inte ha, jag tycker inte ha det här i mig hela kvällen. Åh, oh, jag mår illa av att tänka på det. Samuel, ät. Hallå, ska vi göra det vi tänkte göra? Vadå? Mixa. Ja, nu. Svara en cheeseburger. Okej, vi ska mixa cheeseburger. Det finns bara en utväg nu för att Sara ska klara det här. Och det är att dricka upp cheeseburgarna. Vi ska mixa mixern. Här, vänta. Vi kan bringa hit mixern. Vänta, vänta. Oh my god. Ska du mixa 4 cheeseburgar? Alltså det här kommer gå sönder. Vänta. Jag tror man får lyckas. Nej, vänta. Jag tror man behöver vatten. Ja, men hur vill ska vi... Vänta, jag hämtar. Ska du trycka ner det? Kör bara, fan. Oj, stopp, det räcker. Åh, fy fan, vad grymt. Okej. Du fuckar upp hela... Nej, alltså vi måste trycka ner dem. Åh, alltså titta, det kommer upp på kanterna. Fy fan, vad äckligt. Åh, doft! Alltså, Fy fan vad det luktar balla alltså. Alltså du ska in med huvudet där. Kör nu, bara kör. Men gör det bara, gör det bara. Ja, vissa hinkar alkohol på lördagar. Andra hinkar det här. Men fan, det vart ju en fin sörja. Åh, men fan vad det är. Nej, det får inte droppa ner. Nej, ta papper fort så. Åh, men fan vad det luktar. Åh, oh. Du lagt inte. Nej, jag bara känner lukten komma. Åh, men fan. Det där är det äckligaste jag har luktat på i hela mitt liv. Och jag överdriver inte nu på något vänster eller höger. Alltså, fy fan vad det luktar baller rent ut sagt. Alltså, fy fan. Alltså, och jag mår redan skit illa. 11 kis min kagge. 2, 1. Kör. 3, 2, 1. Kör nu. Ja, men du får inte... Håll! Men okay. Vi är som gräs. Du tappar. Vänta. Åh, du kommer spy när jag bara luktar på dig. Hur fan ska jag kunna... Nej, inte håll för näsan. Ska jag kunna dricka den? Jag kommer kunna dricka den. Vi mikrar den. Mikrar den? Nej, det ska inte vara varm. Men vänta. Ah! Nej, men håll för näsan och drick. Det går att sluta, ni lägger av. Jag spyr här uppe just nu. Ja, men du spyr upp och kan äta mer. Vadå, jag kommer spyr nu. Kommer aldrig mer i mitt liv köpa en cheeseburger. Nej, chicken cheese incidenten från 06 all over again. Jag gör det för en person, jag gör det för Erik. Ja. Erik han som tvingade. Ja, kör den till Erik. Jag ska stå upp istället, kanske berätta det. Okej, ja, här, nu drick den. Men håll för näsan, jag kan... Jag kommer spy, och det kommer inte lukta så trevligt där. Kör nu. Kör. Och så länge ska du vänta? Vänta, flexa fysen. Min men ställ inte okay. Ner den! Okej. Tänk på vilda väsensmåse. Jävla triggad. Vilda väsen, om du ser det här, gör en liknande video. Vi uppskattar när du spyr. Utmanar vilda väsen eller? Oh, vilda väsen, du ska fan göra det här, okej? Okay? Skicka den här videon till vilda väsen. På allting, ni vet att han har YouTube, Instagram, allting. Skriv, gå in och kolla Sampes videon han gör det här. Du ska göra det likadant. Du ska göra 4 cheeseburger, ska du mixa upp med 2 deciliter vatten eller vad det var. 4 deciliter vatten. Mixa allting och dricka det. För gör du det, ja då får du fan, jag vet inte, plus rep på dig då alltså. Ska jag testa den? Ja, kör. Oh my god, fan vad äckligt.
Fan vad äckligt. Jag tror vi skiter i den där alltså. Nu har jag den här smaken, den här lukten, jag fick i allt det i min mun nu. Nu har jag det i min mun. Ska jag hämta vatten eller? Nej, det är lugnt. Jag fattar inte att jag inte spritt den, det tar bara stopp när jag försöker spy. Det är såhär, sitter fast, fattar du? Ja, men då får du ju hink mer. Ja, gott folk, det var allt för den här challengen. Alltså, det var, jag trodde det skulle gå lite bättre. Men det tar liksom stopp efter typ såhär 9 någon gång tror jag, 8-9. Då börjar jag känna att det börjar sitta fast i kaggen. Men sen typ så jag pallade två till så jag kom upp i, jag fick 11 va? Ja, 11. Ja, jag fick ändå i 11 cheeseburger. Oh, så det, 11 cheeseburger, det är ändå rätt okej. Jag är liksom 16 bast och så jävla mycket får jag inte plats med den här magen. Så jag fattar inte, ändå 11 cheese, tänkte 11 cheese bara ligger här bara. Det är fan mycket. Jag vet inte vad jag trodde innan faktiskt, men 10 typ så här var mitt mål, i alla fall hälften. Och jag fick i 11, så det är helt okej. Men ja, det var roligt att testa på det här. Men kom ihåg, det är shoutout till Erik. Jag vill bara tacka er för att ni kollade på den här videon. Hoppas ni diggade det. Glöm inte att lämna en like för det gjorde det här. Och prenumerera på kanalen om ni är nya. Om ni inte subbar liksom, prenumerera. För det här var fan gjorde det för er. Glöm inte att följa min Instagram. Jag har Alpsiks Instagram. Det är min brorsas Instagram. Jag lämnar alltid i beskrivningen. In och följ. Och likea alla våra bilder. Kommentera King. Och allt som är möjligt. Ja, det var allt för oss. Ha det bra. Hej.